Storsjukhuset Nya Karolinska i Solna gick eftermiddags upp i stabsläge på grund av omfattande tekniska problem. Patienter kan inte övervakas tekniskt utan sjukhuset har fått kalla in extra personal som ser till patienterna individuellt. Hela Karolinskas nätverk ligger nere och patienter skickas till andra sjukhus för vård. Det är ännu inte klart vad felet beror på eller när det kan vara åtgärdat.